Ja, Så. då vi tycker det är jättekul att få vara med här och prata om vår resa med den digitala översiktsplanen som vi har gjort och också lyfta fram de planeringsutmaningarna som finns i en liten kommun, men också möjligheter. Vi har en tendens att prata länge, så att vi kommer försöka snabba på vår presentation idag, och sen får ni gärna liksom samla upp frågor, och så har vi en möjlighet till frågestund på slutet. Vi som pratar då här idag är jag som heter Rebecka Bäck, är samhällsbyggnadschef i Ödeshögs kommun. Har jobbat där sedan 2014. Jag har erfarenhet tidigare av att ha jobbat i Linköpings kommun och i en kommun i Skåne. Så både stor och mittemellan. Och jag heter Erik Blomdahl och jag jobbar som planarkitekt i Ödeshögs kommun. Har tidigare också erfarenhet av större kommun, Jönköpings kommun, jobbat med översiktsplan där och som planarkitekt under några år, men också från konsultsidan och en liten del också jobbat med GIS-utveckling som konsult åt främst mindre kommuner. Ja, och bara kort orientering om var vi är. Ödeshög ligger då som en kommun av 13 i Östergötland, och vi ligger på gränsen till Jönköping. Totalt i kommunen så är vi 5 338 invånare, och lite speciellt för vår kommun är att nästan hälften av invånarna bor på landsbygderna. Vi har Omberg som är ett stort besöksmål. Det är ungefär 500 000 besökare där per år. Politiska styret i kommunen är en majoritet bestående av Kristdemokraterna, Socialdemokraterna och Centern. Vi har ingen egen gymnasieskola i Ödeshög, utan vi har pendling till främst Mjölby, men även omkringliggande kommuner, Tranås, Vadstena, Motala, Linköping, Jönköping. Och det gäller ju arbetspendlingen också såklart. Och vi då kommer ha ett första pass här där vi berättar lite mer om vår digitala översiktsplan, om processen, innehållet, vad som är speciellt med det digitala, och sen hur vi kommer jobba med fortsatt arbete. Och den här översiktsplanen då, det är en kommunomfattande utvecklingsplan, kallar vi den. Den antogs av kommunfullmäktige i september 2020. Och det var ett jätteroligt kommunfullmäktige. Och det var en stor enighet. Alla partier var uppe och berömde den här planen och ställde sig bakom det här och hade en samsyn i att det här är kommunen som helhetsutvecklingsplan. Det är den första översiktsplanen i Östergötland som är helt digital. Och det här arbetet har gått ganska så fort i översiktsplanemått mätt. Vi har inledde arbetet och slutförde det på 2 år. Så om vi tittar lite närmare då på processen och hur vi har jobbat, vad vi har tyckt varit viktigt. Så inledde vi arbetet 2018 med att ta fram en projektplan. Och den här projektplanen formulerade vi målet med själva liksom arbetet med att ta fram planen och vad den skulle leda till. Vi gjorde också avgränsningar där och även då kopplat till dialog, vilka parter vi skulle ha dialog med. Vi beskrev också hur vi skulle organisera arbetet och
en uppskattad tidplan och kostnader. Och det var liksom det första vi gjorde och det beslutades politiskt. Och det var en väldigt bra för oss genom hela arbetet. Och organisationen, en liten kommun, men tajt och liten organisation. Det har varit Erik och jag som har utgjort projektgruppen, som har lett arbetet och som har gjort merparten av jobbet. Men vi har ju också haft hjälp av liksom övrig organisation. Dels har vi haft en arbetsgrupp där det har varit representanter från alla förvaltningar i kommunen. Och vi har haft kommundirektörens ledningsgrupp där vi har förankrat några beslut på vägen. Och sen har vi haft en politisk styrgrupp och det har varit kommunstyrelsen tillsammans med samhällsbyggnadsnämndens presidie i ett första skede. Och på slutet hade vi en mindre politisk arbetsgrupp där det var 6 representanter, både majoritet och opposition. Jag nämnde där i projektplanen att vi definierade vilka dialoger vi skulle ha. Och det var ju både då med myndigheter och andra som man måste ha, men också de här medborgardialogen och vilka olika föreningar och intressen och företagare och så som finns i kommunen. Och vi har haft ett arbetssätt där vi har lagt mycket tid på dialog under hela arbetet. Och mycket av det har ju handlat om en förankring också och en samsyn kring vad det här är för dokument. Vi började med en tidig medborgardialog där vi gjorde utskick faktiskt till alla kommunens invånare. Där vi definierade ett antal frågeställningar och sen hade vi en turné där vi åkte runt i kommunen och träffades och diskuterade. Så att i den här delen har vi inte varit särskilt digitala utan det har varit fysiska möten. Vi försökte styra upp dem så att det var diskussioner i smågrupper och att alla ska komma till tals. Mycket pluttar och post-it-lappar. Vi hade också en enkäter som vi kompletterade de här mötena med för att få en liksom större spridning. Och de var digitala och låg på vår hemsida. Och totalt så fick vi 600 enkätsvar och det motsvarar mer än då 10% av alla invånare i vår kommun som deltog i den här dialogen. Sen var vi också ganska så noga med att se vilka det var som inte var med i de här dialogerna och som inte hörde av sig och lämnade yttranden. Och då hade vi en uppsökande dialog med dem. Det var exempelvis vissa byalag som vi hade förväntat oss skulle komma med synpunkter. Och så gjorde de inte det. Och då bokade vi in dem på möte och gick igenom och checkade av så att inte de hade missat någonting eller om det var någonting i den här digitala processen som gjorde att de föll bort. Ja, lite kort om det. En annan sak som vi har haft med oss från start för att klara det här tidplanen på 2 år. Den har ju också inkluderat lite föräldraledighet ska vi säga, så att det har varit väldigt tajt. Men vi har då sett det som en framgångsfaktor att nyttja hela den här processen från start till antagande. Fram till samrådet så var det ganska mycket en tjänstemannaprodukt, det som togs fram. Vi startade med den här tidiga medborgardialogen och så tog vi liksom samtidigt fram olika planeringsunderlag och så och bakade ihop det här till ett första utkast. Det var inte färdigt i alla delar när vi skickade ut det på samråd. Vi hade en stomme och struktur men vi var fullt medvetna om att det fanns mycket att utveckla. Men
och det finns ju fördelar och nackdelar med det såklart. Sen så politiskt, vi hade ganska så bra hum om vilka politiska frågor som skulle bli lite svårare att lösa i den här processen. Vi har bland annat vindkraft som har varit en infekterad och stor fråga i kommunen. Vi har också en gruva som man har liksom ser som ett stort hot. Men då tyckte politikerna att det var helt okej med den här tjänstemanna i förslaget, och så liksom tog man den här samrådstillfället att både lyssna in vad man fick för synpunkter, men också att ha de här politiska diskussionerna kring vad man ville skruva på, vilka ställningstaganden man ville göra. Vi har försökt också tidssätta de här olika stegen i den här processen från medborgardialog, samråd, utställning, granskning till antagande. Där man kan se att vi ändå haft en dialog under hela arbetets gång. Sen det röda som då står för liksom själva skrivandet och framtagandet av kartor och det som Erik och jag har gjort, då är det ju liksom stora arbetspucklar innan samrådet och innan utställningen för att få ihop de här handlingarna. Ja, och jag tar vid och ska berätta lite om innehållet. Det är ni säkert intresserade av, även om ni förhoppningsvis har läst eller tittat lite här inför. Jag tänkte bara berätta lite kort hur vi har jobbat och tänkt, och sen också visa lite en kort stund. Ska bara se till att byta bild. Vi har, eftersom vi har jobbat allt i egen regi, liksom vi har tagit fram de flesta underlag och all text själva, så har vi kunnat och försökt hålla en röd tråd genom hela dokumentet från vision till också en genomförande. Vi har ju på översta nivån jobbat med en vision och utgångspunkter, där vi har en vision om att vi ska ha en hållbar och positiv samhällsutveckling och ta höjd för 6 000 invånare. Det låter ju inte jättemycket kanske för er större kommuner som lyssnar, med en ökning på kanske 700 invånare. Och det är ju då att vi har tagit fram strategier för att nå den här utvecklingen, och en viktig strategi är ju att vi ska fokusera på det vi har och inte fokusera på de här 700 nya, utan fokusera på de 5300 som vi har och den bebyggda miljön vi har idag. Det är en ganska viktig strategisk angreppssätt som vi har identifierat tillsammans med 5 stycken andra strategier. Det här har vi sedan kokat ner till strukturbild för att hitta den här geografiska kopplingen med mark- och vattenanvändningen. Det viktiga är att vi har jobbat med det här nodbegreppet, och inte bara bebyggelsenoder utan också resandenoder och servicenoder. Men också beskrivit landskapet och viktiga delar och kommunikationer. Utifrån det sen har vi gjort djupdykningar i markanvändningen, en klassisk markanvändningskarta, där vi framförallt i de här noderna kopplat till utveckling av bebyggelse och hittat områden och beskrivit hur vi ser den här utvecklingen för att nå den här utgångspunkten och visionen med 6 000 nya invånare. I vissa delar, framförallt i centrala Ödeshög som är vår huvudtätort, så har vi också jobbat med en fördjupad del just kopplat till centrum och attraktiviteten kring centrum för att öka då och stärka den här noden. Vi har jobbat här med lite mer detaljerade målbilder och även illustrerat de här målbilderna för att få en bättre dialog med våra medborgare och näringsidkare. Vi har kopplat det här till en genomförandeplan, att vi inte bara säger vad vi önskar göra utan också hur vi ska göra det. Det är bland annat att vi ska flytta, kopplat till torget, så ska vi flytta busshållplatsen till torget. Nu ligger det bakom torget exempelvis, och jobba med attraktivare miljöer just kopplat till de här noderna, specifikt i Ödeshög och Hästholmen.
Och detta då är ju ett arbete som vi har definierat och skrivit ner i översiktsplanen och nu börjat jobba med, där vi har börjat arbeta med ett gestaltningsprogram och lokalisering både av vårdcentral och busshållplats, framförallt i de centrala delarna. Och detta gör vi ju för att nå det här övergripande målet att vi ska ha en positiv och hållbar samhällsutveckling som tar höjd för 6 000 invånare. Så där har vi liksom i olika nivåer ändå jobbat med och fördjupat oss i översiktsplanen i mer detaljer. En annan stor sak i översiktsplanen som vi har lyft som varit viktigt för oss i Ödeshög som liten kommun är ju det regionala perspektivet. Vi har ett mål om att vi ska vara en naturlig del av 2 regioner, alltså Jönköpings region och Linköpings region. Och det är ju en utmaning att ligga precis i gränsen mellan de här 2. Vi ser ju, som man ofta gör när man tar fram en översiktsplan, att man är i centrum av världen. Och vi ligger ju precis i mitten av mellan Jönköping och Linköping, men det är också en utmaning att vi ligger väldigt långt ifrån de här centraliteterna kopplat till kanske framförallt kommunikationer. Och för oss i Ödeshög är det extra viktigt och att lyft väldigt mycket i vår resonemang just kopplat till den här regionala tillgängligheten för våra kommuninvånare för att nå sin service i regionerna. Och det gör man främst med effektiv och attraktiv kollektivtrafik som är ett utvecklingsområde. Men också att man beaktar de här lokala funktionella sambanden över regionsgräns. Vi har ganska många kommuninvånare som reser och pendlar söderut mot Tranås och Jönköping. Sen har vi ju, som Rebecka inledningsvis sa, vi har Omberg, ett besöksområde med nästan 500 000 besökare årligen. Så att det är inte bara att vi reser från Ödeshög utan många reser till Ödeshög. Sen ur ett regionalt perspektiv kopplat till regionen så är det ju regionens närvaro väldigt viktig med vårdcentral, folktandvård och kulturevenemang, att de når ut i hela regionen och även Ödeshög. Det också har vi kopplat och arbetat in en serviceplan i vår översiktsplan för att koppla ihop både bebyggelseutveckling, resande och serviceutvecklingen. Bara lite kort hur vi har jobbat och illustrerat och med det här regionala perspektivet är ju som ni ser till vänster här att vi har målpunkter i vårt omland och vilka viktiga målpunkter vi har och hur man reser till och från de här. Vi har kollat på pendlingsstatistik på en övergripande nivå över kommungräns där största stråket är mot Mjölby. Sen har vi Linköping, Jönköping och Tranås som är stora stråk för våra kommuninvånare. Vi har också kollat delområdesvis där ni ser sydöstra hörnet av vår kommun så är det ju väldigt stor pendling ner mot Tranås kommun exempelvis och hur vi kan stärka de här funktionella sambanden i och med översiktsplanarbetet. Jag ska visa bara lite kort översiktsplanen här. Om ni är intresserade av att läsa mer sen som kommun och titta runt lite så skulle vi rekommendera de här olika kapitlen där vi ser att vi har jobbat kanske lite mer och kommit lite längre än kanske vad som är good enough i vissa fall, utan här har vi jobbat ganska intensivt med de här kapitlerna. Ni kommer ju få ta del av den här presentationen sen också så att om ni vill läsa vidare. Men jag ska visa bara lite kort. Översiktsplan.odeso.se hittar ni den. En ganska enkel layout, det är en webbplats. Vi har en enkelt menyfält som är indelad i de olika kapitlerna. Vi har en inledning där vi har mer en förklarande inledning men sen är det ju själva översiktsplaneinnehållet börjar med vision och strategier där man kan då klicka och ofta så är det ju i vänsterrutan en bild, illustration eller en karta. Man kan alltid öppna vår karta och panorera själv och öppna och tända vissa kartlager själv om man vill intresserad av att zooma in och läsa specifikt om man är ute efter något områdesvis eller kartlagervis. Här kan man också då klicka på områden och så kan man länkas till olika delar i översiktsplandokumentet textmässigt.
Jag ska inte visa jättemycket funktioner och innehåll, men en viktig funktion som vi har om man vill plöja igenom det här stora dokumentet, så har vi en sökflik som är egentligen en här är hela vår översiktsplan i ett och samma löpande textdokument. Och använder man webbläsarens sökfunktion och söker exempelvis på jordbruksmark, om man är intresserad av det, så kan man få sökträffar hur vi har beskrivit jordbruksmarken i de olika delarna. Vi har exempelvis beskrivit principer för bebyggelseutveckling på slätten, alltså där vi har mest jordbruksmark. Så kan man då tända den här illustrerade bilden över hur vi ser på principer för att vi ska kunna ha bebyggelseutveckling även på där det finns värdefull jordbruksmark exempelvis. Vi har jobbat väldigt mycket med att försöka vara transparenta med allt material vi har tagit fram och vara tillgänglighet. Det finns ett kapitel under inledning där man kan ladda ner allt det vi har tagit fram. Allt från det som är själva översiktsplanen, där finns den också som pdf. Men vi har beslutshandlingar, vi har våra underlagsrapporter, vi har den här projektplanen som Rebecka pratar om. Och vi har gjort en uppföljnings- och projektavslutsrapport där vi har sammanställt mycket av våra erfarenheter av arbetet som också ni skulle kunna ta del av om ni är intresserade mer. Vi har medborgardialograpport exempelvis. Och sen har vi alla våra kartfiler och alla illustrationer som är nedladdningsbara för den som önskar. Så att vi har försökt vara väldigt öppna och transparenta för att kunna sprida vår översiktsplan här i det digitala formatet. Jag ska inte visa så jättemycket mer där med tanke på tiden där. Men sen har vi ju ett arbete framför oss också. Vi har jobbat ganska intensivt i 2 års tid med översiktsplanen, och för oss i Ödeshögs kommun så har det varit en kraftansträngning där vi inte har egentligen någon resurs tillägnad för att enbart jobba med översiktlig planering och strategisk planering, utan vi återgår till normal arbete med, och jag exempelvis jobbar ju normalt med främst med detaljplan och genomförande nu, så att det har varit viktigt för oss att ta fram en genomförandeplan för att kunna dela ut ansvar och fortsatt arbete in i de olika verksamheterna vi har i kommunen. Vi har gett oss uppgifter till oss själva på samhällsbyggnadsförvaltningen, men även tekniska förvaltningen, skola, näringsliv har fått i genomförandeplanen saker att genomföra för att uppnå våra intentioner med att kunna växa på ett hållbart sätt till 6 000 invånare. Vi har också ett arbete med intern förankring. Vi har ju i och med översiktsplaneprocessen involverat politikerna väldigt bra, och även de tjänstepersoner som var delaktiga i framtagandet av vissa kapitelvis. Men vi har ett steg kvar att genomföra, just att nå ut till alla kommunanställda och få in det i kommande budgetarbeten och så vidare, för att man ska använda det här som ett strategiskt utvecklingsdokument. Sen är det oss fortsatt arbete att hävda vår översiktsplan, att den ska gälla som ett regionalt planeringsförutsättning för regionen att ta i beaktande. Vi har redan nu haft nytta av översiktsplanen i argumentation kopplat till prioriteringar i länstransportplanen. Vi har ett pågående arbete med Östgötatrafiken där vi hävdar översiktsplanens roll, att det är viktigt att ta hänsyn till det vi har kommit överens om i översiktsplanen för att få en utveckling av kollektivtrafiken. Men också att vi har sett att översiktsplanen varit ett bra verktyg för att kunna argumentera för statlig och regional samfinansiering av väginvesteringar och kollektivtrafik och så vidare. Så att det är ju nu vi ska försöka få utväxling av det arbetet vi har lagt ner med översiktsplanen. Kolla bara lite kort tiden här. Jag tänkte berätta också lite kort hur den digitala översiktsplanen har utformats och hur vi har jobbat. Från början i projektplanen så hade vi som målsättning att översiktsplanen den ska vara lättillgänglig och anpassad till mottagaren. Och mottagaren skulle vara både politiker, kommunala tjänstemän, men också allmänhet och externa parter. Vi skrev inte
specifikt att vi skulle göra en digital översiktsplan, utan att det blev lösningen för att uppnå det här målet. Vi hade förmånen att jobba själva med utveckling. Jag hade tidigare erfarenheter av att jobba med utveckling av digital översiktsplan och tog med mig det arbetet till Ödeshög. Vi valde en enkel och kostnadseffektiv lösning som bygger på open source programvara, alltså icke-licenser som kostar pengar. Vi har ett samarbete med Tranås och Aneby kommun som gör sina översiktsplaner i samma format. Aneby kommun har sin översiktsplan ute nu på samråd sedan i tisdags och Tranås har haft ute sin på samråd som ligger lite efter oss. Det viktiga med det digitala formatet har varit för oss att vi ska fokusera på att leverera och beskriva ett innehåll och tona ner alla de här funktionerna som man lätt vill använda sig av om man är lite teknikintresserad. Så att det har varit en utmaning att göra det så enkelt som möjligt. Fördelen har varit att vi har kunnat jobba med det som ett arbetsverktyg och kunna använda det som en arbetsversion parallellt med våra samråd och utställningsversioner. Fokus har varit på tillgänglighet för olika målgrupper. Främst skulle vi säga erfarenhetsmässigt är ju att de flesta använder sin dator att läsa en översiktsplan och det är främst grannkommuner som läser dem. Har vi sett i ett tidigt skede när vi kollar på hur många användare som är inne. Är det så att man har notiser i tidningen eller sociala medier om översiktsplanen, då blir allmänheten intresserad och då surfar de in via sina mobiler. Så det är liksom en bra känsla över målgruppen där att generellt så är det dator som folk använder, men är det allmänheten så är man inne med mobilen och surfar. Vi har ju som ni såg också en pdf-version för att få full tillgänglighet kopplat till tillgänglighetsdirektivet för de som har kanske svårt att sitta framför en skärm och läsa. Och man får en hel del bra funktioner gratis som sökfunktion och man har ju uppläsning via webbläsaren och översättning också om man vill läsa på Google, engelska eller något annat språk. Fördelen i stort är att nu har vi ju en digital flexibel översiktsplan som är ganska systematiserat uppdelat i textfiler, kartfiler och bild- och illustrationsfiler så att vi skulle kunna presentera i en annan digital lösning i framtiden utan att det skulle vara en jättestort merarbete. Så vi har ju gjort en bra grund till en omarbetning av den här framöver också. Kort om tekniken. Vi har ju använt det en enkel HTML-webbsida med ett menyfält. Vi har 2 stycken kartfönster, eller vet du det? iframes som det kallas. En som heter karta, det är den vi presenterat antingen karta eller bild i. Och en som heter text där vi presenterar alla textdokument i. Vi har gjort den här uppdelningen för att det är så mycket enklare att dela upp text och bild så att vi inte har det i samma dokument. Då blir det genast mycket mer komplicerat och svårt layoutmässigt. Vi har jobbat i Illustrator när det gäller illustrationerna och sparat ner dem som SVG för att de ska bli responsiva, alltså att de ska anpassa sig efter storleken på det här fönstret. Kartor har vi jobbat i ett parallellprojekt med i QGIS och där ligger det i grunden i en PostGIS databas. Vi har en geoserver och så använder vi Origo Maps som är ett Mälardals open source-projekt som är väldigt fantastiskt bra, har vi tyckt. Men huvuddelen är att vi skriver inte annorlunda utan vi skriver i Word, sparar ner som HTML-format. Ska vi justera så öppnar vi HTML-formatet i Word och så fortsätter skriva utan att lära oss något nytt program eller så. Och vi får med allt det här med rättstavning och spåra granskningar och sånt som varit väldigt värdefullt i vårt arbete. Vi har ju valt vägen att det är inte så stor skillnad i vårt arbetssätt från att vi skulle göra en pdf-version av översiktsplanen. Vi har fortfarande sett som att översiktsplanen ska vara ett statiskt dokument och att det ska vara helt frikopplat från kommunens övriga webbplats. Så att det är väldigt en isolerad webbplats som vi har kunnat hantera ganska smidigt.
Och vi har jobbat som vi troligtvis hade gjort traditionellt om vi skulle gjort en icke-digital översiktsplan med att skriva i Word, kartor i projekt i QGIS och illustration i Illustrator. Skillnaden är att vi har ju då inte layoutat det sen i InDesign eller något annat program, utan vi har ju då layoutat det i och med att vi har publicerat det på en webbplats, och då har vi ju kunnat se det en direkt koppling till ändringar i text och bilder till själva slutlösningen. Och stora fördelen har ju varit nu när vi har den här antagna att det är lätt att sprida den, lätt att visa. Vi har alltid med oss den och kunna, om folk undrar så är det lätt för folk att ta till sig den än att ha den som en pdf-version eller en tryckt version i en hylla någonstans. Lite medskick om ni ska påbörja, några av er, att jobba med digital översiktsplan, då är ju en rekommendation att göra en noga förstudie av vilket system man väljer, om man väljer något betalt system som finns på marknaden idag eller om man väljer att gå någon väg att utveckla själv. Det får man ju helt anpassa ut efter vad man har för verksamhetssystem i dagsläget, att man gör den här noga översynen, vad kan man åstadkomma. Det är viktigt att tillsätta en grupp med rätt kompetens. Rebecka ska berätta lite om vilka kompetenser vi har sett som nyckelpersoner. Och att man ska ju se den här digitala översiktsplanen att man kommer behöva ha 3 versioner av den minst parallellt. Och att kostnaden är ju inte en tryckkostnad, utan kostnaden är att ha en drift och underhåll på en server under ganska lång tid. Så att man har med det i beräkningen om man gör någon kostnadsjämförelse med olika system. Och sen ska man inte låta tekniken eller GIS-tekniken styra arbetet för vad man kan göra, utan att man ska fokusera på att leverera innehållet och göra den så enkel som möjligt, ser vi som en nyckelfaktor för oss. Och sen kommer inte ifrån att den är digital, så kommer inte ifrån att man måste göra själva hantverket, alltså vi planarkitekter, landskapsarkitekter eller vad man har för bakgrund, att man måste ju, det är formuleringen och texten som är det viktiga, sen är det ett annat sätt bara att leverera det på digitalt. En erfarenhet är ju också att en digital översiktsplan tenderar att bli mer omfattande, det är lättare att skriva ut dubbel beskrivningar på olika ställen i översiktsplanen. Men vi har ansett att man inte förlorar jättemycket i läsbarhet, eftersom det är lite enklare att bläddra mellan de olika flikarna och söka i översiktsplanen. Och som Rebecka sa också innan, att vi har ju, oavsett hur man jobbar så tror vi alltid att det är höga intensiva perioder inför samråd och granskning, hur man än jobbar. Ja, och vi har ju sett att det som har varit framgångsfaktorer för oss i det här arbetet, dels så behöver man tänka det här som ett projekt, tror vi, om man vill ta fram en plan effektivt. Man behöver ju såklart samhällsplanerare. Erik och jag har bakgrunder som planarkitekt och landskapsarkitekt. Vi tycker vi har kompletterat varandra bra i de delarna. Det är också vilka erfarenheter man har med sig från tidigare arbeten. Eftersom vi då också har utvecklat det här själva, så har ju den här kart- och GIS-kompetensen varit väldigt viktig. Jag ska säga att det är ju Erik som liksom står bakom och som har gjort det här arbetet. Jag har inga sådana direkta kunskaper. Jag är väldigt basic i mitt användande av olika program. Men jag tycker att det har funkat jättebra att både skriva och även kunna göra vissa saker i GIS-funktionerna. Att göra illustrationer och att tänka kommunikativt har ju också varit väldigt viktigt. Utöver Erik och mig så har vi också haft hjälp av en kommunikatör som har hjälpt till med att göra kommunikationsplaner och tänka kring de olika skedena. Vi har uppskattat tider och kostnader i den här projektplanen, och vi har gjort nu också en uppföljning av vad utfallet blev.
Ska inte gå in på det jätte i detalj, men det vi kan se, det sättet som vi valde, det var ju att inte göra så där jättemycket utredningar med externa. Vi tittade på vad vi tyckte var mest nödvändigt att ta fram för underlag för översiktsplanen. Så det är egentligen en kulturmiljöinventering som vi har gjort, där vi också då fått bidrag från Länsstyrelsen. Och sen är det de här målbilderna för centrum som vi har tagit fram med hjälp av konsulter, en handelsutredning och sen pågår det också ett parallellt arbete med en VA-plan där vi gjorde vissa utredningar i översiktsplanen. Men så kostnaderna för externt eller för det som utöver vår tid är ju på 300 000, vilket är en ganska liten kostnad. Däremot i timmar så har vi ju lagt ner nära 3000 timmar. Ja, lite kort bara. Vi har beskrivit det som vi tror har varit en framgångsfaktor för oss. Det är ju att vi då har haft kompetensen i huset. Vi har också varit 2 som har hjälpts åt med det här projektet. Det tror vi är jättebra. Att man kan diskutera och bolla och man är lika insatta. Och man kan växeldra, för det är ju ett långt och stort projekt som man ska ro i land. Och som vi beskrev innan, de här projektplanen, vi har fört en projektdagbok och varit strukturerade i vårt arbetssätt har ju hjälpt. Det vi ser att vi skulle göra annorlunda om vi gjorde om det en gång till, det är ju att avsätta ändå lite mer tid för internremissen. Vi tenderade att jobba in i det sista och så blev det väldigt kort om tid för övriga att ta del av innehållet och komma med synpunkter. Vi hade goda intentioner också med vissa målgrupper, exempelvis skolungdomar som vi hade dialog med i början men som vi inte riktigt mäktade att följa hela vägen. Vi har ju också valt att vissa utredningar som vi tänkte göra från början till översiktsplanarbetet har vi skjutit på till den här genomförandeplanen istället. Vi har inte sett att det liksom har påverkat de ställningstagandena på det sättet till översiktsplanen, men vi ser ju ett behov av att kanske utreda vissa frågor vidare. Och när det gäller den digitala översiktsplanen så har ju framgångsfaktorn varit att vi har haft full kontroll över den utveckling vi har önskat genom att vi har använt open source-programvara. Och att vi har fokuserat på tillgängligheten och lättillgängligheten, att den ska vara enkel. Sen har ju vi när vi påbörjade arbetet inte haft något stöd från Boverket. De hade någon ÖPI-modell 1.0 som inte var något egentligen stöd för att jobba med digital översiktsplan. Som skulle säkerligen finns bättre hjälp nu, har jag sett. Och vi hade väl kunnat utveckla de tekniska funktionerna lite mer och jobbat lite mer med text och kompression. Numera har vi driften i egen regi. När vi tog fram det så hade vi det på våran GIS-leverantör, men nu har vi det i egen regi, så att därav så hjälper vi då Tranås och Aneby kommun också drifta deras digitala översiktsplaner i ett kommunsamarbete där. Innehållsmässigt framgångsfaktorn har varit att vi har ju många av er grannkommuner som har gjort bra i delar och i helheter, så att vi har kunnat låna och kopierat mycket och sen anpassat